Hej, jag heter Peter Johansson och det här är Maria Bo. Och vi gör utställningen Fläsket brinner, som är en gemensam utställning fast i två delar. Så jag gör en installation här i första rummet och Maria gör en mörkare installation inne hos sig i sitt rum. Och Fläsket brinner är en gemensam titel på två olika utställningar. Maria, varför tycker du att vi ska ställa ut ihop? Därför att vi är så bra på det här temat, liksom, att det håller ihop så bra. Så tänk att vi har inte fått tidigare göra det här, så att korv och det här grill, det är ju... Du tänker provocerande som det är min sota också, liksom. Ja. Du vet, så. Ja, folk har mycket att titta på, och väldigt aktuellt. Ja, sen är ju då på ytan så är ju konstverken ganska komiska och med en sorts humor. Men inuti, bakom fläsket, så blir det mycket mer allvarligt. Eller vad tycker du? Ja, gemensam, liksom att man tänker ju hela tiden i livet, glädjen och humor och tragedin, och kommer variera i livet. Men likadant i den här utställningen, så att vi är liksom mycket i realtiden, det här corona och allt möjligt. Ja. Så det är ju mycket liksom tårar också bakom det här. Det kan verka liksom sådär rolig och man kan hitta på någonting annat, liksom som biltema eller någonting. Ja. Men ändå är det... Som är väldigt allvarligt. Det var ingen reklam. Nej. Väldigt allvarligt. Ja, men att det är inte meningen att vara liksom bara skojig och sådär. Att det är liksom som får folk att förstå det här. Allt och kombinera och såklart det här konst som försöker, individuell konst som får folk liksom att förstå livet och den här meningen och ge någonting att tänka på djupare och inte bara ytligt. Nej. Och då kommer vi in på vad det här handlar om. För mig handlar ju den här installationen som jag har gjort om en upplevelse när jag var barn av en man som utnyttjade mig sexuellt. Det är ju tunga saker. Ja, det är tunga saker. Och det värsta med det hela var att han jobbade på kyrkan. Så att det är därför det ser ut så här. Det är en kyrkomiljö. Det är svenska korvar, mackar. Och en sorts maskineri som penetrerar de här kyrkomöblerna. Det är tunga saker. Berätta om ditt verk. Ja, det är väl meningen liksom att jag är alltid kritisk och sådana där som säger högt ut på vad man tycker illa om och sådär. Och det är lite sådär att jag tycker inte om folk är lite liksom skönheliga med det där att man har såna ännu större och större grillmaskiner som är nästan stora som ljusen. Så det irriterar mig att folk struntar i det, att luften som vi andas blir smutsigare och smutsigare. Så att man ska tänka själv där hemma lite grann att vad man skaffar och hur man konsumerar. Så det är inte det där, men självklart är det ju det där att det ska se ut som konst, att jag är skulptör som vill också ha att det visuellt ser också bra ut och har spännande grejer att hitta. Och där är ju det där homage till min lärare Ossi Somma. Där finns en liten detalj som jag köpte när jag var ung studerande, så att det är hans konstverk i miniform. Så där finns såna där detaljer man kan hitta på i den där stora helheten. Nåja, det kommer ju också fram att jag älskar bilar och de där gamla bilgrillar, men det är ju såna där saker som är biverk. Men det är en sorts referens. Jo, men det är väldigt fint. Jag är väldigt förtjust i ditt verk, Maria. Tack ska du ha. Jag tycker så här, alltså Fläsket brinner är ju en titel för våran utställning. Ja. Men vi har verkligen
gått åt olika håll. Ja, jag är det fläsket. Fläsket är ju det här. Jo, liksom, det är som corona. Ja, coronatiden, man har suttit hemma och ätit. Liksom, ja, det är liksom att alla har det där samma problem. För att man blir mycket stillastående. Ja. Allt kanske är lite desperat nu. Jag har en fråga till dig. Varför blev du konstnär, Maria? Ja, det var ju det. Jag kan inte förklara. Jag tycker det är en svår fråga. Som, varför blev du rörmakare? Frågar man aldrig. Eller, så där. Jag tycker det är en svår fråga. Ja. Men det var det enda jag kunde nästan efteråt tänka. Så att man hade inga så stora möjligheter att vara mycket bra på någon annan bransch. Det är ju därför man lever ännu. Jag kunde vara död om man hade valt någon annan. Ja. Varför blev du konstnär? Jag håller med dig, det är väldigt svårt att förklara. Mm. Men jag tror att det kommer ur mitt intresse för... När jag var ung så var jag punkrockare, som det heter på finska, punkrock. Ja, ja. Och vi gjorde musik, tidningar, skivor. Och i det där så kom bildskapande och att skapa överhuvudtaget. Mm. Så jag tror där någonstans... Så kom jag in på det här med, alltså konst fanns ju inte på landet. Nej, just det. Utan det var ju liksom, jag vet inte, motorsåg kanske. Ja. Ja, så det där kom med storstaden och en annan tid. Men jag är också född i skogen, så man hade mycket, liksom, man använde fantasi när man lekte som barn, det kommer jag ihåg. Så det är fantasifullt det där barndomen som man hittade på själv hela tiden, vad ska man göra? Ja. Och sen när man blev äldre så jag var ganska ensam barn, så att jag tittade och forskade människornas liksom, det där naturligt betedde sig och sådär, att smygtitta liksom, man lär sig mycket om människor när man smygtittar. Ja. Och sen är det ju Bergman som har inspirerat mig mycket. Därifrån kommer det där, det är Bergman som är felet till det, att jag blev liksom, alltså felet till det, att jag blev bildkonstnär. Jag var ju också som ung i en sån här skådespelaregrupp, för jag var mycket blyg. Så vi hade en sån här ungdomars teatergrupp som vi gick, så det liksom hjälpte till att vara liksom med folk och inte bli isolerad som barn. Så kanske där finns någonting som är bakgrunden, men det är svårt att säga. Intressant. Med Bergman skyller jag på mycket, så han är ju fantastisk. Ja, intressant att du säger Bergman, för det är ju en sån här person som jag har gjort en hel del konst kring. Jaha, ja. Han är ju en sån symbol för en viss sorts kultur i Sverige, så jag tycker det är intressant med honom. Ja, man kan titta upp på nytt och nytt hans filmer och man hittar nya detaljer där, så på det viset har vi någonting tillsammans i bakgrunden. Jag fast tycker... vi kände oss varandra, inte bara på utställningar, så samarbete, men ingenting sånt här liksom. Vi har inte haft någon utställning liksom. Inte tillsammans, ställt ut ihop. Ja. Men vi har också väldigt många liknande beröringspunkter. Ja, det är det. Vi är på landet, Bergman. Fläsket. Ja, Fläsket Rinnare var ju den här punkrockbanden i Stockholm 20-talet. Så det är ju, vi har lånat det där därifrån. Men jag lyssnade deras musik när jag var ung. Ja. Så det var Ola Band och sånt där. Vi hade ju jättebra punkrockfält. Jättebra rockgrupper som också är kanske bakgrunden. Ja. Att jag inte så där liksom går efter massan. Att alltid stå där och som lärare sa mig i skolan att Maria, du kan inte alltid göra vad du vill. Ja, jag kanske kan inte göra, men i konsten kan man göra vad man vill. Liksom, hitta på de där lösningar som är ditt eget land. Ja. Jag tycker det var en bra avslutning. Ska vi säga tack? Ja, säga tack.